Tommy Körberg, vilket är ditt värsta midsommarminne? Ja, värsta midsommarminnen, det är väl liksom när nyårsafton och midsommarafton har samma temperatur. Kallt. Det, ja, och man envisas med att stå i täckjacka och hålla i en snaps och försöka säga att nu är det midsommar och det blåser spik. Det är inte roligt. Men kom vi på vem det var som sa att den svenska sommaren är som en kil mellan två vintrar? Nej. Men det var vackert. Det är vackert, ja. Och det är ungefär det man inte vill ha. Så en sån här solig dag vill jag nog att det ska vara. Det får gärna vara 30 grader också. För då slipper Kjell Bergqvist ta på sig långkalsonger. Ja, han är frusen, va? Mycket. Du, vilken är din favoritsill? Favoritsill? Vanlig, hedlig inlagd. Med mycket lök gärna. Men inlagsill, ja, tycker jag. Färsk potatis och en liten stänkare då. En liten stänkare. Ja. Nu kommer några snabba nämligen. Ja. Snaps eller hoppa grodor? Snaps. Landet eller stan? Landet. Sju sorters blommor eller pang på? Sju sorters blommor. Va? Ja, tänk på min ålder. Får inte gå så fort. Du Tommy, nu tänkte jag att du skulle få bjuda tittarna och läsarna här på en snapsvisa. Är du med på det? Ja, den är lång. Ja, men håll den själv då. Ja. Jag ska se om jag kommer ihåg den bara, jag är så gammal, jag glöm. Jag tar mumman när gumman min tar nubbe, för hon vill inte att jag dricker sprit. Och då framstår jag som en nykter snubbe, fast jag tycker att mumman smakar skit. Därför blandar jag mumman min med nubbe, så när gumman tar sin akvavit skålar hon ju med en snubbe som har mumman full med nubbe. Jag blir full fast gumman tror att jag är vit. Skål! Någonting, tack. Och trevlig midsommar. Detsamma, detsamma, detsamma. Mm. Det är ni.